i forskningen om peak car? Ja, men det vi vet hittills det är att utvecklingen i trafikarbetet för bil påverkas väldigt starkt av ekonomin, BNP och oljepriserna. Och när oljepriserna höjdes och ekonomin gick ner 2008, då minskade bilresandet. Men nu har den börjat öka igen när bensinpriset har börjat gå ner igen. Så att det är egentligen det. Hur det kommer gå med bilresandet framöver kommer styras väldigt mycket av ekonomin och drivmedelspriser. Skulle du säga att det finns en peak car idag? Att det är peak car? Ja, peak car i meningen att det finns en trendmässig nedgång i biltrafiken och kommer göra under lång tid. Det finns inte. Det finns inget som tyder på att vi har en peak car i det hänseendet. Däremot kommer ju man med styrmedel kunna påverka hur biltrafiken utvecklas framåt.